Dagens garv. Ja, vi har fått ju uppgift av cheferna att gå rätt på grejerna. Vi ska inte hålla på och snacka en massa skit och spilla en massa tid i onödan. Gör inte det då. Nej, kör jag gör bara. Inte det. Du, det ska vi se. Han är så mager att om han tar på sig en röd slips, ja, då ser han ut som en termometer. Fy, vad hemskt. Ja, men det kommer ju aldrig du att drabbas utav i alla fall. Vad menar du med det? Menar du med det? Va? Jag är trött på att du sitter och säger att jag är tjock hela tiden. Nej, jag har inte sagt att du är tjock. Men det är precis det du antyder konstant. Nej, jag har ju pratat om det. Nu får det fan vara bra. Nej, vad jag sa, Kim, det var att aldrig kommer byta oss för en termometer. Nej, du kommer aldrig att sätta på dig en röd slips, sa jag. Varför då? Jag har ju slips ibland. Ja, men du kommer aldrig att sätta på dig en röd slips och se ut som en termometer då, om jag säger så. Fan, vad taskig du är, alltså. Det är taskigt. Nej, varför det? Jag har på mitt köksfönster en rund termometer. Mm, det är fortfarande taskigt. Uff, vad elak. Du är så fruktansvärt elak, men det går bra för du är lite dum, så att det dumma människor nu. Är lite elaka ibland. Nu kommer vi få skälla chefen igen. Nej, du kommer få. Jag tycker kanske inte exakt som du. Vad tycker Michelle? Hej! God morgon! Hallå? Jag är med på radion nu. Jajamän, Michel. Jag var osäker på om det var jag som var fram. Nej, det är du. Jo, jag tänkte uppmana hjärtar om att be Kim om ursäkt. För den där, ja, men vad är det här för någonting? Ja, men faktum är att du är rätt taskig när du sitter och antyder att jag är tjock och sånt. Du kan gott be om ursäkt för det. Jag tycker inte det var schysst gjort. Alltså. Jag förstår att du försöker skämta, liksom, men det är inte schysst att göra så. Det jag sa... Är du kan nu, så ber du Kim om ursäkt. Du, vänta ett tag nu. Det är det enda sättet du räddar ansiktet på. Det här du försökte släta över, liksom. Det var så genomskinligt dåligt. Det var ingen som köpte det. Nej, det jag sa... Sättet du räddar ansiktet på nu, det ber Kim om ursäkt. Ja, men det, vi måste ju redogöra för vad som har hänt här. Det var en rolig historia som vi läste upp. Vi har ju en rolig historia i början på varje timme. Och den var nämligen att han är så smal så att om han satte på sig en röd slips så kommer han se ut som en termometer. Det är det du refererar till, va? Just det. Ja, och då sa jag, det kommer ju aldrig hända i Kims fall, sa jag. Nej, och det är rätt ofta som du gör liksom narr av min kroppsform. Och du sa också att du hade rund termometer. Alltså, du är fan taskig när du säger så. Gång efter annan. Det är tydligt och klart att Kim blev jävligt ledsen och tog illa vid. Ja, jag blev faktiskt det. Det enda raka med hjärtat är att du ber om ursäkt. Ja. Ja, och sen tycker jag den här trafiktjejen är du också på lite grann faktiskt. Vad är hon heter nu? Hon Sanna. Henne har du också kallat tjock, by the way. Nej, henne frågade om hon var gravid vid tillfället. Nej, du har faktiskt skojat om det i sändningen att hon var tjock. Ja, men och hon är verkligen inte tjock. Nej, men det var med anledning av att jag hade frågat henne vid något tillfälle om hon var gravid. Det var med anledning av det som vi knöt tillbaka till det där. Men det är inte bara det. Du är på henne och hackar lite grann att hon säger fel och sånt där också. Och det gör du också, Gert. Ja, ja. Du kastar lite glas i stenhus. Eller sten i glashus, menar. så att var schysst mot tjejerna istället. Ja, okej. Okay. Du har rätt i det, Michel. Jag ska bättra mig. Det ska jag faktiskt göra. Jag måste säga, du måste ju vara en lycklig kille, för du måste ju få ligga mycket som är så jävla schysst. Ja, men är det inte lite grann så då? Snälla och schyssta killar får ligga, åtminstone med mig. Sen har det ju inte så jävla mycket med ligga att göra heller. Nej, liksom, faktiskt inte. Det är bara respekt. För sina medmänniskor, liksom. Faktiskt, Michel, väl rutet. Jag väntar fortfarande på ert ursäkt, den har inte kommit än. Ja, han säger att han ska... Den ursäkten ska du inte smyga iväg nu utanför radion, utan du har ju liksom... Michel! Då ska ursäkten komma där också. Ja, absolut, Michel, du har helt rätt i det. Tack för samtalet. Ja, tack så mycket. Tack så mycket, Michel. Helt plötsligt så har det här kommit att hamna någonting helt annat. Med oss på tråden har vi, vem där? Hej, det är Pia. Hej Pia. Ja, vi pratar om, ska jag be om ursäkt här eller inte? Ja, men vad fan, lite som man vill ta. Vad sa du?
Man kan väl tåla lite här, det vill bara hugga tillbaka. Så där kom den, ja. Var det din åsikt eller var det något annat du ville prata om? Nej, det var nog min åsikt faktiskt. Så att man ska tåla att man får höra att man är tjock i sändning, rätt vad det är då? Men lite, han menar ju inte så. Han Hur vet ju... du det? Ja, men Gert, han är ju plump helt Men enkelt. Känner du Gert bättre än jag? Nej, det tror jag inte. Nej. Eller nej, absolut inte, menar jag. Det värsta är att jag tror att han gör det faktiskt. Vad? Vad tror du att han gör? När du skojar om att jag är tjock, att du tycker att jag är det. Och det kan man ju få tycka, men man behöver inte säga det. Nej, det kan ju inte hålla med. Okej, okay. Ja, jag hamnar längre ner i brygga här. Tack så mycket för samtalet, Pia. Tack, hej. Hej, hej. Hej, hej. Jaha, vi har ytterligare en tredje röst i sammanhanget. Hallå, vem där? Om inte Kim vill bli kallad tjock, får väl för fan sluta vara tjock. Nej. Det är sådana människor som håller på dig, Gert. Hur känns det? Hallå, vem där? Hallå. Ja. Om inte det var Kim... nog säkert någon mer som höll på dig. Om inte Kim vill bli kallad tjock så får de väl för fan sluta att vara tjock. Alltså, vad är det för något kommentar då? Kim? Ja. Jag ber... eftersom det är en övervägande majoritet av lyssnarna och eftersom jag själv också inser att jag har varit aningen plump här på morgonen och att jag kanske har kränkt dig en smula genom att säga att... Kränkt känner jag mig inte, jag känner mig ganska mer ledsen faktiskt. Ja, okej. Att jag är, så jag är inte alls termometer och sådär, jag är inte så, och jag sa att då sa jag att nej, det jag menar inte, jag har också en rund termometer, sa jag. Jag menar inte sån där smal. Jag ber om ursäkt. Du kan inte göra det ordentligt. Du kan inte bara säga till mig så här, fan, alltså jag gjorde vissnar av din kroppsform. Jag ber om ursäkt för det om du tog illa vid dig. Du kan inte säga det bara. Va? Du kan inte säga det rätt upp och ner bara. Utan att linda in det massa grejer och sitta och fina. Jag måste linda in det. Vi tar en paus och så får du starta om, Gert. Vi tar en paus här. Det ringer på alla kanaler här. Ja. Jag vågar ju knappt svara. Gör inte det, vi tar en paus. Okej, okay. Ja, vi tar en liten paus. Vi ska se här, nu jag känner mig hårt trängt här bland både från Kim, redaktionen och lyssnarna. Jag går och hämtar lite vatten och sen fortsätter vi om en liten stund. Det gör vi. 1,9 Radio 1. Nej, det var inte alls. Nej, det var nog inte rätt, va? Det ja. Ligger nog inte på plats ändå, ja, kanske. Ja, men det står inskrivet på plats här, förstår du. Jag går ut och kollar. Vänta. Nej, men gör inte det. Skit i det. Vi ska... jag har ju en så kallad pad framför mig. Där stod det inskrivet. Men vi bryr oss inte om det just nu, Kim. Jag säger så här. Kim, förlåt. Tack så mycket. Nu ska vi släppa in... Nu ska vi släppa in Sonja i studion. Hallå, Sonja. Sonja, det är du. Jag är kvar. Ja, hallå, Sonja, där. Då är det du. Då ska jag berätta en historia för att lätta på stämningen, tänkte jag. Okej, varsågod. Ja, det var på den tiden när bensinmackarna Carltex och Bult fanns. Mm-hmm. För grabben som jobbade på Carltex, han hade lite talsvårigheter. Så att varje gång han svarade i telefonen så sa han, Carltex på middag. Och det här pågick länge, så sa chefen, du måste lära dig att prata ordentligt för kunderna vet inte var de har kommit. Och det hände ingenting, det blev fortfarande klartext på middag, så sa chefen, jag tror att du får gå härifrån sen och hitta på något annat. Jag bryr mig inte om sen, för jag ska börja på gluff på måndag. Vad heter det? Lämmenke... Jag ska börja på gluff på måndag. Ja, det var, jag tyckte det var en bra historia. Verkligen. Ja, nu känns det lite lättare här, tack snälla för det. Ja, men du, Gert, ja. Du ska inte dricka hallonsaft du, för då kommer du se som en termometer för det som mager. Sonja? Ja. Tack så mycket. Varsågod. Det var ett tag sedan hon såg dig, tror jag. Känner ni varandra? Men det var fan, kommer du hackande här nu? Nej, jag bara undrar ifall ni känner varandra sen innan. Nej. Du, en kille, vi ska prata med en kille som heter Peter här bara. Okej. Okay. Hallå Peter. Ja, hallå där. Känner du? Ja, en liten fråga här.